Ja, Stefan Johansson, förlust i Oskarshamn, mot Oskarshamn då, med 1-4. Ja, hur summerar vi det här? De överlag gör de en bättre insats än vad vi gör, tycker jag. Så att vi kommer inte riktigt upp i den nivå vi vill och ja, vi måste spela bättre för att vinna. Man fick ju 2 powerplaymål var det väl i början där, och sen gnager vi oss fatt i alla fall till 2-1, och sen trots allt så ger vi oss chanserna på något vis och gnager på, men det vill sig inte riktigt. Varför? Jag tycker vi studsar tillbaka bra i andra perioden trots en jättedålig första period. Vi är ändå med i matchen målmässigt. Sen får de 3:an där och någonstans punkterar matchen, men ja, jag har väl lite tur att vi ändå är med i matchen trots att vi inte gör en bra första. Vi blir hårt straffade, men som jag var inne på tidigare, vi kommer tillbaka bra. Vi får ta med oss de delarna. Det är tätt med matcher här, så att det är bara att ladda om nu till på måndag. Ja, det är det. AIK hemma på måndag här då. Och ja, nu är vi väl mer eller mindre piskade, nästan tar full pott överallt. Det kommer hända grejer i den här serien, så att det kan vända snabbt. Så, men det är helt klart, 3 poängarna i såna här korta matchserier är ju oerhört tunga. Så att vi siktar på en 3 på måndag, och så får vi ta det match för match. Hur tar vi ner dem då? Du är specialist på AIK. Nej, det är som vilken annan match som helst, tycker jag. Vi får ladda om batterierna här, ta med oss det vi gjorde bra idag. De bitarna. Så är det en ny match på måndag, det är varannan dag här, så att det är bara att gnugga på. Ja, då tar vi nya tag då, sen hoppas vi på mycket publik i Scania Rinken då. Ja, det vore skitkul. Tack så mycket. Tack.